Tack. Jag måste vara ärlig mot er. Alla passar inte för nätverksförsäljning. Ni har kanske hört att man kan tjäna maximalt med pengar till en minimal arbetsinsats. Jag kan inte säga att det är fel. Det är klart att det är lätt att sälja toppprodukter till bottenpriser. Men om det är därför ni har kommit hit ikväll, så kanske ni ändå inte ska syssla med nätverksförsäljning. Jag får till och med vara med om folk som kommer hit i tron att de ska spela pyramidspel. Alltså, när jag hör toppprodukter till bottenpriser så måste du ha en jävla god förklaring när purken kommer då, eller? Tack, Svein. Där hjälpte du mig. Ja, jag har en bra förklaring. Är det någon här som vet vad reklam kostar? Mye. Nettopp. Men jag säljer bara till dem jag känner. Till mina vänner. Vi i Fit and Happy-familjen behöver inte slösa pengar på en massa flotta reklamfilmer eller stylade broschyrer. Jag behöver inte ställa mig upp och skrika köp, köp, köp. För jag säljer inte Happy New Hair Shampoo. Jag säljer inte Cream Fresh Body Lotion. Jag försöker inte spela tuff med Rock'n'Roll On. Alla de här produkterna, som för övrigt inte är testade på djur, skulle jag bara kunna slänga. För Fit and Happy handlar inte om att sälja saker. Fit and Happy handlar inte om de här produkterna. Fit and Happy handlar om att dela livskvalitet.